Från och med nu kommer vi tilltala er endast med det nummer ni har. Det ska alltid vara påtaget ytterst på de plagg ni bär. Om cirka 45 minuter kommer vi ha ett chefsbesök på den här platsen. Men för att ni ska kunna ta emot högre chef behöver vi gå igenom några saker tillsammans med er. Jag tror aldrig jag har varit i den situationen att någon ska stå och skrika åt mig vad jag ska göra och ge mig order sådär. Hur man tilltalar ett högre befäl är att man börjar alltid med graden. I mitt fall är det Fendrik. På de tre instruktörerna så är det sergeant. Då börjar man med Fendrik. Därefter säger man rekryt, till exempel nummer 21. Anhåller dem att ställa en fråga. Och då får man två svar. Antingen får man beviljas eller så får man nekas beroende på vilken situation som vi befinner oss i. Kan du repetera hur man skulle säga? Är det någon som vet hur man ska säga nummer 81? Fenrik, rekryt 81, har en fråga. Ja, rekryt 81, vad har du för fråga? Ja, jag ville bara repetera det du sa. Vad ville du, sa du? Jag ville bara upprepa det du sa. Det hennes, jag svarar på hennes fråga. Ja, Fendrik, jag ville bara upprepa. Fendrik, rekryt 81, ville bara upprepa det som du sa. Ja, det är klart. Taget. Fendrik, rekryt 20 har en fråga. Beviljas. Kan man säga du, Fendrik, en bit in i meningen, Fendrik? Svar ja. Fendrik. Det är korrekt. Det är korrekt. Det kanske är helt åt helvete fel att jag är här. Eller så är det görbra. Det får vi se. Fenrik, rekryt 24, anhåller mig att ställa en fråga. Beviljas. Fick man alltså säga du i en mening? Är det någon som vet? Fenrik, rekryt 5, ber om att ställa en fråga. Ja, rekryt 5. Man fick det. Var det en fråga eller var det ett konstaterande? Ett konstaterande. Taget. Alltså hade du ingen fråga? Ingen fråga. Nej. Då ska vi gå in på de olika lystringsgraderna som vi kommer ha. Sekant framåt. Vi börjar med manöver. Man tar ett steg ut bestämt med vänster fot. Med ungefär en fotlängds avstånd från höger fot. Samtidigt så för man armarna bakom kroppen. För mig så känns den här upplevelsen viktig. Alltså jag behöver den. Nu när jag har barn så är det jättebra för mig att öva mig i struktur. Nästa lystringsord, det är givakt. Det använder högre befäl när den vill ha full uppmärksamhet. Givakt! Vänster fot förs in till höger. Händerna är knutna med tummen riktad framåt. Man håller en stolt hållning med tillbakadragna axlar. Bröstet högt, blicken riktad rakt fram. Oavsett situation. Här får man inte säga någonting. Man är helt tyst. Rekryter. Back! Sergeant och Fendrik kontrollerar. Jag gillar seriositet. Få den här strukturen att funka liksom. Bra där, 58. Axlarna lite bak. Så. Manöver. När de säger till mig, när de pekar med hela handen. Det är liksom, det är helt nytt. Back! Tummen ska vi vila mot andra leden på pekfingret. Jag har redan glömt bort vad han hette nu. Fenrik, Henrik, pass F. Hur ska jag komma ihåg det här? Jag tror att jag kommer ha ganska svårt för att komma in i den här disciplinen och stå på ett visst sätt så här och sergeanter och hit och dit och stå dit och ihop så här. Alltså så här, hur ska jag ens komma ihåg det här? Då så, då anser jag att vi har färdigövat det där. Rekryter samt instruktörer. Nej! Jag tar befälet! Manöver! Rekryter, jag är major Svan. Välkomna till kompani Svan och Kalixfors läger. Det här kommer att vara ert hem de närmsta veckorna. Du har tagit chansen och fått förmånen att delta i våran specialutbildning. En utbildning som ska få dig att växa och bli en bättre version av dig själv. Jag är kapten Tornving. Ni kommer att få lära er åtskilligt under den här perioden. Allt det kommer ni ha nytta av under slutövningen. De av er som tar er dit. Fysisk styrka är ingen garanti för att ta sig hela vägen. Det behövs också disciplin, kamratskap
anpassningsförmåga och inte minst mod och viljestyrka. Tillsammans med befälslaget är det major Svans och min uppgift att se till att ni får tillfälle att visa det dagligen. Ja, det kommer att vara hårt och givande. Du kommer att få lära dig hur du bäst fungerar i grupp. Hur du nyttjar dina och dina kamraters styrkor och olikheter för att nå maximalt resultat för gruppen. Du kommer också upptäcka att du har en större potential än vad du själv trodde när du kom till kompaniet. Och jag förväntar mig att var och en av er kommer att göra sitt yttersta. Imponera på oss. Men framförallt, gör dig själv stolt. Är ni beredo att ge allt? Ja, major Svan! Är ni beredo att ge allt? Ja, major Svan! Är ni beredo att börja växa och bli en bättre version av dig själv? Ja, major Svan! Lycka till! Kapten, ta befälet. Ja, major. Ångrar mig redan. Då gäller följande. Ni kommer att prövas i uthållighet, styrka och intellektuell förmåga. Fänriken återtar befälet för truppen på enklaste sätt till övningsplatsen. Ja, kapten! Sergeant Garnes tar kön. Då så, på en kolonn, nummer 4. Följ mig framåt. Åh, herregud. Vad fan har vi gett oss in på? Tja allihopa, hoppas ni tyckte om det här klippet. Vill ni se hela avsnittet kan ni klicka här. Och glöm inte att följa vår YouTube-kanal. Då klickar ni här. Ha det bra. Ses snart.